Att bli sköldpadda, vad exakt betyder det? Det betyder att hela min värld liksom tumlar runt som en sköldpadda på rygg. Och jag kan inte skilja på bak eller fram, på öst eller väst, på neran eller uppsluppan. Om ni ger mig någonting trasig på en torsdag blir det nytt limmat sytt i ett fläck. Det jag får när jag arbetar på en fredag lagas snart, sen full fart tillbaks i säng. Varje lördag, söndag, måndag är en fest, ni vet, en söndag. Men andra veckan något märkligt sker, för jag vet att efter tisdag kommer nera har en krisdag, denna hemska andra onsdag, när så sköldpaddan jag hamnar upp och ner. Stort är smått, stopp är kör, gult är blått, och just därför kan onsdagen aldrig vara alternativet. Förvirringen den blir total på rygg, jag ligger på mitt skal och fäktar vilt med sköldpaddsyn på livet. Hund är katt, varm är sval, dag är natt, tjock är smal, kropp och själ förvränger perspektivet. Så håna inte, är du snäll, med i min kräljus karusell som snurrar runt med sköldpaddsyn på livet. Åh, ack och ve, allt är tvärt emot och helt på sne, jag längtar efter torsdagen som är grå. Allt är jag känner mig som krig och fred, vad mycket Tolstoj kunde hitta på. Orkar aldrig läsa ut det. Ner i upp, yin och yang, lugn och ro är krasch och bang. Jordomloppet bubblar överdrivet. Öst och väst och klokt och strunt, helt upp och ner, jag vimsar runt. Oj, oj, med sköldpaddsyn på livet. Annan dag, den här är så fylld av obehag, för sen jag föddes känner jag andra onsdagen är bara pest. På fixar nära, tar en kol, snart gräver jag mig nog ett hål. Om livet är en körsbärskål är onsdagen kärnor mest. Brumman, kan du laga den? Du får komma hit igen. Men en sprucken pryd, en trasig sträng, jag kan hända om ni hjälper till. Vi rycker in med vad du vill. Se där, vi är ett hjälpsamt gäng. Kör själv på ett snor och späng. Ack, jag säger vilken tur. Vilken tur? Ja, nu ligger Ö före A som hamnar sist i kröp. Det är bra med andra synsätt, eller hur? Du förstår, när världen vänds upp och ner gör du bäst i att följa med åt samma håll. Jag förstår precis, härifrån sett är det bakvända rätt. Jag skulle gärna se allt i den synvinkeln. Det låter kul, ska vi prova? Som ni vill, flippeliflopp. Sköldpaddsperspektiv på allt. Gör inte mig disträ. Jag säger ta i trä. Bara kom ihåg vad det här betytt, att allt du såg kan ses på nytt. Jag hamnar på ett annat plan. Hon hamnar på ett annat plan. Och nu är onsdag bästa dag. Och nu är onsdag bästa dag. Nu suddar jag den sura minen, tack och lov för den kusinen. Bak och fram och upp och ner. Jag ser ju mer med sköldpaddsyn på livet.